Tjena sammans, det här är Draps Audio och välkomna tillbaka till min kanal. Nu kör vi mer Prison Architect. Vi påbörjade och slutade förra gången. Jag har faktiskt gjort en liten yard här offcam. Liten utegård där fångarna kan springa omkring. Sedan så förstår jag rummet lite. Så det blir 5x5. Ja, men det är egentligen det. Vi ska ta in fångar idag också. Så vi kan faktiskt sätta igång och göra det direkt. Prison intake. Vi tar in... Vi tar in 8 stycken medium. Så det blir inte lätt, det blir inte svårt, det blir medium. Ja, de kommer ha 17 timmar. Så vi har 17 timmar på oss att göra i ordning den här hållningsställen. Toilet ska in här. Jag tänker mig att... att våran hållningsställ... Kan jag göra så här... Nej, det blir inte bra. Så där. Sedan ska det vara en bänk också. Bänken kan vara där. Så där, ja. Sedan så... Ska vi faktiskt sätta väggar, vart man nu gör det, här, brick wall. Vägg där, och en vägg där. Så där kan vi ta, två väggar. Får den lite privat när de... Nej, fan vad dum jag är, nej, ta bort det där. Och så... Dismantle. Det ska ju vara objektiv. Toaletten ska sitta där och där ska toaletten sitta. Och då ska de här väggarna sitta där och där. För att då ska sedan det här ska sedan bli en dusch. Som vi drainar där. Så där också. Showerhead. Så där då. Då ska det där bli en holding cell. En holding cell är egentligen innan fångarna får sin cell så hamnar de i holding cellen. Där de spenderar några timmar innan de får sin cell. Då ska de kunna duscha. Man behöver inte, men vi ska faktiskt lägga till en dubbelsäng här också. Vi ska faktiskt ha två dubbelsängar där. Så ska vi dra vatten. Sådär ja. Ja. Det är väl det egentligen. Ska vi se här. Vi ska hyra två kockar. Så. En, två. Det är två kockar där. Vi ska även ha Stuff door. Där och en där. Ja, vad ska vi göra mer? Just det, vi ska göra the rooms and export. Där export. Vi kan ha den här exporten lite längre bort här. Här kan man ha den exporten. Det är alltså allt trä som blir bra eller som blir över när vi
När vi hugger ner dem så blir det trä över och det kan vi sälja helt enkelt i en export. Vi ska clear demolish ska dismantla de där träden. Sedan, den där vet jag inte vad som är det. Vi ska även bygga till, ja, jag vet inte varför. There is no kitchen to this cartoon. Sedan office, vi lägger om officet. Sådär ja. Då blir det klart. Vi ska även hyra. Vi ska faktiskt gå in på täckträdet här. Det här är egentligen ett träd som vi kan uppgradera en massa grejer på. Så när vi har den här då. Den där ska vara. Vi ska security och prison policy ska. Och den ska vi även ha. Vi kan börja med det så länge. Nu är det 13 timmar kvar tills fångarna kommer. Prison intake. Vi kan kolla här på våra grants har vi nya uppdrag här som vi ska göra. Pay money into. Okej. Build a staff room, have at least 5 guards without sand duties. We're exhausted. Build a classroom, okej. Okay. Hire a security chef. Hire 10 guards, unlock better routes, bla bla bla, okej. Okay. Det där, okej. Okay. Okej. Okay. Build a medical ward. 15. Den där kan vi faktiskt. Vi tar den. Det betyder att vi ska ha 15 fångar som kan bo här. Och det har vi ju. Så. Det vi ska göra är helt enkelt. Vi väntar på tiden egentligen. Vi kan speeda upp lite så det kommer någon vart. Vi ska hyra en städare också som kan städa upp den här skiten. Vi ska även ha några lampor. Metalldetektorer ska vi ha. Där ska vi ha dem. Där. Vi ska även ha metalldetektorer. Där kan vi sätta den. Sedan ska vi även ha metalldetektorer här. Då tänker ni säkert, ja det är onödigt med en där och samtidigt 2 stycken där. Jag säger nej. Säkerheten är det viktigaste. Ja, vi ska även ha en där. Vi ska även ha här. Ska vi ha. Man kan aldrig ha för mycket säkerhet. Så där då. Då blir det jättebra. Då ska de här ha ström också. Så den här vill ha ström dit. Den här får ström dit. De där får ström. De här ska ha ström dit. Där och ström. Ja just det. Nu blir det strömmar bort. Så lägga till lite
batterier. Jag börjar med 3. Nu är 5 timmar kvar tills fångarna kommer. Kom igen nu då. Switch on. Sådär ja. Vad är det mer vi ska göra? Det är inte så mycket mer. Just det, vi ska sätta ett schema också. Här ser vi schema vad alla ska göra. Och det alla ska göra, de ska faktiskt... De ska shower där. Och där. 2 timmar shower ska de ha. Sedan ska de få äta där och där. De ska få... Lock up. Det blir 3 mellan 1, 2, 3, 4, 5. De ska work här. Ska de ha work? Eller förresten. Men de har inget arbete än. Jo, så här kan vi faktiskt göra. De får 1 timmes showertid. Och sedan när det är free time så kan de helt enkelt duscha. Känner de sig inte klara med 1 timme så kan de duscha på sin free time. Och sedan har vi mat. Och sedan har vi lock up. Men de har... Ska en yard timme. Efter de har ätit ska de ut. Free time. Sådär då. Det var ganska bra schema. Work ska vi även lägga till 2 timmar work. När folk kan... Oj! Fångarna har kommit. Jag märkte det inte ens. Okej, okay, nu har vi har 2 guards här. Har vi även anställt. Så... Nu har vi 8 fångar. I de här 8 fängelserna. Jag ska säga. Cellerna. Här har vi gett dem deras kläder. Nu är det mat, så då sätter de sig och äter. De sätter sig självklart och äter där det inte finns ett bord. Ja. Ska vi lägga till bord där kanske. Table. Sådär. Vi ska anställa en till vakt faktiskt så de... Ja, nu kan jag ha en chef. Vi ska bygga ett office. Till office ska vi bygga. Sådär då. Nu är det 3 vakter var. Nu är det lock up. Nu får de sitta i sina celler och tänka vad de har gjort. Vi kan släppa ner tiden lite. Vi ska bygga till... Till office room faktiskt. Quick build. Office. Vi kan ju bygga det. Här faktiskt. Sådär. Ska vi anleta en chef där över fångarna helt enkelt.
8 fångar av. Vi kan ju bygga, jag har ändå 22 000. Vi kan bygga mer celler. Celler som är gjort här. Så ni ser, jag har ritat här hur cellerna ska se ut. Fast det finns färdigbyggda celler, basic cell. Nu vet jag inte riktigt hur den här ser ut. Det är så, va? Är det så? Vi får se hur de bygger den där. Jo, det är så. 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 Det blir rätt, va? Jajamän, så gör vi samma sak på den här sidan. Nej, det gör vi inte alls det. För dörren ska vara där, då får vi bygga den manuellt helt enkelt. Material, brick wall. Så där. Ska de få en säng. Säng där, där, där och där. Så ska de ha en toalett också. Toalett, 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 toalett. Ska de ha en jail door. Jail door, jail door, jail door, jail door. Och självklart vatten. Sådär ja. Om 7 timmar så kommer 8 fler fångar. Jajamän. Och då är vi redo för dem. Hoppas jag. Vi ska även sätta mig som celler. Rooms. Cell. Sådär då. Då har vi 6-8 mer celler nu. Vi ska bygga solitary också. Det får vi inte glömma. Vi sätter dem här. Här sätter vi dem. Då gör vi så här tycker jag. De ska vara en. Sådär. Nej, vi är lite snälla. Vi är de sådär stora över dem. Sådär stora. Då blir det 1, 2, 3, 4, 5. Då är det, det här kommer vara ett solitary där ifall någon gör något dumt, tar in knivar eller försöker skada någon annan fånge, så ska de in i ett solitary. Litet, litet rum bara. Solitary door, så den är tjockare, den är hemskt helt enkelt. Ja, nu har de rivit ner väggarna där, det kanske inte var så jävla bra. Där. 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 Där och där. Och de här ska ha solitary. Så där, och så ska det vara solitary door. Där, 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 där och där. Och sedan toalett, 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 toalett. Sådär då, där har vi ett solitary. Där de elaka fångarna ska vara. Här kommer de nya fångarna. De nya fångarna, ja. De söks igenom innan. Får kläder på sig. Vi har inte byggt ett tvättrum än. Så smutstvätten kommer bara hamna på golvet, vilket inte är så himla bra. Vi ska ge dem här vatten också. Ska vi göra. Sådär. Nu pep metalldetektorn ihop. Så de söker igenom honom. Han hade ingenting. Han skriker drugs, så han vill ha droger alltså. Vi kan bygga även
så här drugskola, att man lär sig inte ta droger typ, ska säga. Man får bort sitt beroende. Ja, men det här fängelset verkar ju fungera som det ska. 16 fångar har vi nu. De ska vi ta hand om i nästa video nu. Ja. Vi är ju nästan klara med, eller ja, nu är allting klart nästan. Så ser vårt fängelse ut. Självklart kan vi göra det större. Mycket, mycket större. Det finns så mycket vi kan göra i det spelet som jag inte riktigt visat än. Det finns så mycket att göra här. Har jag byggt ett office där förresten? Jajamän, det har gjort. Så vi anställer en chef. Där. Så där då. Och så ska vi ska gå in här. Gå in på policy. Och här ska vi sätta våra regler. Escape attempt ska vara lockdown i 2. Försöker man rymma så ska man sitta här i 20 timmar ska man få sitta i ett solitary. Nej, det är kanske lite 18 timmar. Destruction. Är det om man förstör någonting? Lockdown, skämtar du? Solitary. För helvete. Attacked prisoner ska vara lockdown. Inte skada andra prisoners. 24 timmar. Sedan blir det solitary. Attack staff. Oj, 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 oj. Inte bra. Inte bra att attackera staff. 34 timmar. Destruction, lockdown. Ska ha instängd på sitt rum i 8 timmar tycker jag. Låter bra. Seriously injury. Nej, men om man seriöst skadar någon. 10 timmar solitary. Jag vet inte riktigt vad det är, men vi kan dra på den på 5 timmar då. Fun weapons, där om vi hittar vapen på dem. Och hittar vi vapen på dem så ska de sitta inne 12 timmar i solitary. Found tools. Det är också solitary. Det ska vara strikt här. Man får inte. Hittar man grejer som ni ska ha, ska man sitta i solitary 10 timmar. Kan inte 9 timmar. Found drugs. Ja, du kan få en lockdown. Lockdown i 12 timmar. Found search. Jaha, hittar man tools så ska det vara cellen. Jag vet inte vad luxuries är för någonting, men det blir jättebra säkert. Det är bra att söka allting. Varför skulle det vara dåligt att söka? Okej, det är meal quality. Alltså kvaliteten ska vara hög. Hög kvalitet på mat är. Och sedan mil. Vad är det? Medium på den. Kvalitet ska det vara, men det kan vara lite. Sen parole cutoff. Reoffending rate. Jag vet inte riktigt vad den menas med, men jag kan låta den stå som den är. Finns det något mer nu? Violations. Här är job intake. Prisoner. Här är våra prisoners, ja. Normal risk. Oj. Här ser vi dem allihop, ja. Vad var våran staff? Ja, men det här var egentligen allting för det här avsnittet. I nästa avsnitt så ska vi ta hand om fängslet. Ska vi ta hand om det här. Så allting rullar på fint. Otroligt bra och säkert bygga ut någonting. Så jag hoppas vi hörs i nästa video. Så får ni kommentera, likea, gilla. Ja,
Ja, det är ni bra. Så hörs vi nästa video. Ha det gött. Hej.